Tjena, jag heter Felix Eriksson. Jag jobbar på Pure Performance Factory i Krylbo. Det här är vår YouTube-kanal och det här är vårt andra avsnitt på YouTube. Det kommer att bli en uppföljare på det första avsnittet vi gjorde på genomgången av det här Camaro 69 som jag har bakom mig. I det här avsnittet så kommer ni att få se bland annat grenrörarna när jag bygger dem och förklarar processen och bygga ett grenrör och hur vi gör det här. Motorn sitter på plats som ni ser. Ärtan har byggt den så den är egentligen helt klar. Det är bara små saker kvar som vi väntar på. Sen kommer vi gå igenom lite bakåt också. Jag har byggt soppatankar, wheelie bars, fått lite rutramar på plats, dörröppningar och fönsterlås och lite sådana grejer. Ja, det finns en hel del i alla fall klipp som ni kommer få se hur det går till att tillverka saker och ting här. Jag hoppas att jag ska kunna ge en så tydlig beskrivning av hur jag tillverkar saker här. Turbosarna och grenrörarna sitter på plats nu. Det var väl egentligen det absolut enklare den här kråksången. Det var gjort på en par dagar så kom de på plats liksom och tyckte nej just det, jag ska inte svära. Grenrörarna, det var vad jag skulle vilja påstå. Det är enkla i kråksången med allt det här. Alltså, allt annat som man inte ser eller liksom tänker på den här bilen, det är det som tar så förbannat lång tid. De här grenrörarna, det var liksom 1,5-2 dagar så var de på plats liksom tjoff och man bara, oj jävlar, nu händer det grejer. Jag har ju byggt säkert 1000 grenrör under min tid här på PPF så att det är det man kan bäst liksom. Det går fort av en anledning. Ni kommer i alla fall få se när jag kör och förklarar lite. Jag filmar själv lite med min iPhone så det är tyvärr lite sämre kvalitet, men det får ni räkna med. Jag har filmat och gått igenom egentligen varje steg som jag kör när jag bygger grenrör. Från att jigga upp det, bygga det första röret, lite hur jag preppar rörarna innan jag svetsar dem och lite sån här. Så det kommer ni att få se. Sen det här med lyktorna då. Jag snackar om att det ska vara runda lyktor bakom eller 3 stycken LED-ramper i de här. Det blev 3 stycken LED-ramper och resultatet var förbannat bra. Alltså riktigt bra. Så skicka på lite ström här nu får ni se. Dang! Stock feeling. Och de där kommer sitta på ett fäste. Nu är de provisoriskt satta på insidan, men det är också ett billigt ritat fäste så att du kan justera vinkeln både i sidled och upp och ner så att man inte bländar någon i ansiktet liksom när man kör på landsväg med den. Det här är spotljus så de här lyser riktigt långt och bra. Jag var rädd för att när det skulle vara så små att det skulle vara ett arbetsljus som skulle lysa brett och väldigt kort, men de här går att rikta väldigt fint så jag tror det kommer funka kanon som helljuset. Här har det hänt lite mera också. Fått dit en rutram, det skulle vara flexirutan i. Vi har ett fönsternät där, dörröppningen. Det här kommer att spacklas igen, det blir släpp. Du har dörröppningen funkar på så vis att du har ett stag här som du öppnar upp. Den är egentligen bara kopplad till en arm som går bort till låskistan på insidan här då. Här ser ni rutramen. Bockat den efter den formen jag ville ha då precis innanför listen här då där rutan ska sitta. Sen har jag satt 2 stycken extra stag här med uniball så att det kan justera spänningen in på rutan så att man får den vara lite förspänd in mot karossen då så att det inte kan komma in någon luft och vatten någonstans så att den ska ligga trycka emot lite grann. Så ja, på det där viset blir det att se ut. Fila in och fixa lite. Man måste kolla så det är slamproof. Bang! Här uppe sen sitter en krok, som ni ser där. Den så kommer själva rutlåset sitta i. Och det är för att när du åker i lite högre hastighet så kan du få att luften letar sig in under rutan här och då vill den här ut. Och sen bäst vad det är så rycker du bort hela dörren och ruta alltihop. Så då har du en låsning som går in där och den ser ut så här, det här andra dörren. Det är egentligen ett lås som du öppnar från både insidan och utsidan. Bam! Och den har en liten hake på insidan där då som går emot. Nu öppnar jag den. Så den där smäller fast runt den här kroken då för att hålla att den inte ska flyga bort. Sen är det ett litet hål här då i rutan för att komma åt dörröppningen då. Här har jag fått hit en plåt också. Den här plåten ska tas 2 hål i sen för avgasrörerna. Det blir avgasröre längst bak här och så blir wastegate-röre framför då. 2 stycken bullhorns då. Och det kommer ju bli i titan då. Och de delarna är på väg nu men tyvärr så kommer ni att få se det först i nästa avsnitt. Titan downpipes och titan wastegate-rör och titan tryckrör kommer det bli också. Men det får ni hålla er till nästa video. Och den
Den här plåten, varför den sitter där, och ni kanske funderar på varför kapar man inte bara hål i fronten istället. Och det har att göra med att vill du ha 2 stycken runda hål här, helt perfekt urkapade för avgasrörerna, då lär du ha öppet på baksidan här för att du ska kunna skjuta över fronten. Så det problemet kommer man ifrån nu. Nu kommer jag kunna ha en kant här bakom som är kvar så att det bara blir 2 runda hål liksom. Och då skruvar man fast fronten här istället då. Ni ser ju här, det blir den liksom urkapningen istället. Och det är egentligen för att slippa hålla på och försöka skjuta på fronten och lyckas skava mot avgasrörerna och det ena och det andra. Det är därför man gör den här lösningen. Sen är det vid fönsternät. Det är ett Stroud-nät. Jag trodde att jag hade beställt ett som skulle vara monterat med pinne på den här ledden och den där ledden. Men det visade sig när det kom att det var tvärtom. Men det var skitsamma. Man får ju vara lite påhittig. Så nu stoppar jag bara i ett rör på den här ledden istället. Här uppe har vi en jättefin grej också. Det är själva låsningen till dörrnätet. Det har vi fått från Robinson Race Cars i England. De har faktiskt hit och hälsat på oss trevliga typer. Så jag visade dem hur jag gjort med den här lösningen och de tyckte att den var helt suverän. Så man trycker in den där, hopp, kommer den loss. Sen är det här röret nerstucket i en liten hylsa här på ramen då bara. Sen viker man det här åt sidan bara och sen kan du hoppa in i bilen. Simple as that. Sätter man i den där igen. Smackar i det och sen är det bara att åka. Fönsternätet, det har du ju för att när du sitter i och kör, skulle dörren flyga av eller du ska hamna på sida med bilen så ska inte du lyckas få ut handen så att din hand blir mot backen typ och klämmer dig mellan ramen och asfalten. Nu är det dags att börja bygga lite grenar på den här rackaren. Skruva dit de här plänsarna som jag Rita och Anders som har fräst. Billigt frästa med försänkning för röret som man sticker in det och sen är det O-ringar på insidan istället för vanliga packningar. Kommer börja med den här sidan för det är alltid trängre för rattstången bland annat. Du har lite mer skit här och generator och allt möjligt som kan vara i vägen. Börjar man på passagerarsidan så är det lätt att man bygger det om man vill ha det där och så inser man att fan det varit lite trångt. Här är de små rackarna. 86-85 Next Gen med tillvald och rostfritt bredbandshus. Skruva på den på den här fina uppfinningen som vi har gjort. Och det där turbojigg. Sådär då har jag fått turbon på plats nu. Vart en version 2 på min turbojigg här också. Vi vill ha turbosarna lutade lite grann. Det är inte bestämt exakt att det blir så där mycket, men lite grann vill man ha för att det blir trångt liksom att komma ner i tröskeln för avgasröret. Så har man turbon rakt så blir allting så jävla långt bort så du får superlångt grenrör. Halvdåligt med plats. När det är stor turbo, motorn långt bak, så då blir det så här. Men nu ska jag i alla fall punkta dit en 3-tums böj på in i turbon. Så jag ska försöka få ihop var kollektorn ska bli. Den blir väl typ här någonstans. Försöka få ihop med ett rör så att man kan skruva bort det och bygga resten på bänken sen då. Yes. Sådär ja. Då har jag putsat till röret. Ni ser även, jag har en lätt fasning också. För att kunna bruka mindre värme egentligen och få bra genombränning fortfarande. Man vill få de här fräna färgerna så att säga. Lite aluminiumfolie den ändan. Här har jag min adapter med gummikonan som jag skjuter på. Jag punktar fast ett litet rör för att inte den där ska få så varmt. Här ska jag inte svetsa. Sen vrider vi på, alltså det behövs så jävla lite av den här typ 3. Precis så att det bara fyller röret. Formieren brinner så fort du har tänt svetsen i det här så kommer gasen inuti och börjar brinna. Och då bränner den bort allt syre så då är det lugnt. Sen är det bara att börja steka. Jag punktar dit första röret och helsvetsat det också. Så nu är det egentligen bara att svetsa fast det i kollektorn, svetsa det mot länsen på toppen. Sen kan man ta bort hela grenrör och svetsa resten på bänken liksom. Tänkte på att sån här ska gå fint sen. Man ska byta stift. Det borde gå bra att komma åt alla stift i alla fall. Så där var turboplaceringen då. Lite lutad bakåt och utåt för det blir liksom skapligt jävla trångt med 4,5 tums mega avgasrör. Och det här är ju en rostfri böj. Vi har ju beställt titanböjar så det blir titanavgasrör på den här. Och den har faktiskt lite kortare radie än vad den här har så det kommer att bli bättre med plats med dem. Om det skulle vara problem så går det alltid att göra en pie cut liksom första biten. Men jag tror inte att vi kommer behöva det. Nice.
Sådär då har jag helsvetsat 3 stycken av rörerna på det. Punktar fast dem i kollektorn och i flänsen mot toppen. Så det är sista röret kvar nu då egentligen. Och det har jag punktat upp. Så här har jag gjort på alla rör. Då punktar jag upp biten så här först så att den passar. Sen har jag tagit bort den. Nu säger jag att det är lite annan yta på den här än vad det är på den här. Och det är för att så där ser böjarna ut när de kommer hit liksom. Vi säljer dem i webbshoppen också. Sen putsar jag dem med en sån här. Så att de blir liksom, får en borstad yta. Och sen efter det så brukar jag gå över med den här och vrida på lite. Då plockar man bort röret, putsar det, formerar som rotgas. Sticker in den här i röret då, och sen pluggar man med lite folie i andra ändan. När jag sätter tillbaks röret på grenröret igen då, och skjuter i det här då. Så då har jag bara svetsen mot flänsen och mot kollektorn kvar. Så då slår det sig så lite som möjligt. Visst, har man det fastspänt vettigt så ska det inte vara ett problem ändå. Men det är ju mycket skönare att svetsa röret löst innan man sätter det på plats liksom. För annars blir det halvjobbigt att komma åt här. Sådär ja, då var den sista pipan helsvetsad. Så där blir det att se ut när man gör på det här viset. Lite roliga färger. Genombränningen borde vara skaplig också. Ja, det där duger det. Eller hur, Elton? Det duger. Sådär ja, då sitter det 2 grenar på plats nu. Jävligt maffigt. Tjena! Andreas Artursson, även kallad Ärtan. Jag är en av de 2 grundarna till BPF. 2004 startade vi det här företaget. Då höll vi mest på med BMW. Och vi hade BMW båda 2. Både jag och Beckis. Jag var inte så sugen att ha ett vanligt jobb. Och vi hade inga barn. Så då provade vi. Startade en firma. Och på den vägen är det. Idag ska vi prata om LS. Jag halkade in på LS 2008. Jag köpte min första racingbil. Och just den här LS:en, den kommer att köra som etanol och inte cooler. Det har Kribbe absolut bestämt att det ska vara. Han orkar inte byta några bränslen hit och dit mellan transporter och race. Men det är inga problem att få 2000 hästar så. På Kribbes motor så har jag valt CD-toppar. LS7 med originalvipper. Jag gillar originalvipperna just för att det är så lätt och fint. Så du behöver inte ha hårda ventilfjädrar. Så man vill inte ha något strul när man ska köra straight-wick. Och de här topparna har titan insugsventiler och inkonella avgasventiler. Och sen är det Brian Tooleys Ultimate ventilfjäderkit. Det räcker gott och väl för att köra 8000 varv. Mer behöver vi inte varva. Och det gäller rätt convertible. Blocket är ett aluminiumdart. Det är standarddäck med 4,125 i borr och 4-tumslag. Och veven är en Callis Ultra Billet. Vevstakar är aluminium MGP. Och så är det CP Pistons kolvar som är gjorda för över 2000 häst. Sen har den fått ringar i topparna och spår i blocken med kopparpackning. När ringarna trycker ner packningen i de här spåren. Det gör att det håller jättebra. P1-pultar till topp och ram. Det sitter hydrauliska Johnson-lyftare. Så Kribbe inte behöver ställa någon ventilspel. Det vill han inte göra. Sen har jag valt ett Brian Tooley LS7-insug. De är riktigt bra. Dubbla spridare. Så vi kör små spridare på låg last. Och så kommer de stora in på laddtryck. Just för att den ska gå så fint som möjligt. Vi har Verdis torrsundskit. Lika som var på Micke Westbergs. Och det är riktigt bra. Det är 7 bar oljetryck jämt. Även när Micke var i USA i Florida och körde så var det 7 bar även fast det var 30 grader varmt. Riktigt fint. Ja, Micke Westbergs motor den är ju väldigt snarlik. Förutom att Micke har mekaniska lyften. Nej, han har lite mindre slag. Han har 400 kubik. Det här är 427 på samma bord. Ja, vi gillar ju LS för att det är millimeterskruv, o-ringar och packningar. Och sen just att originalvipperna är så pass bra. Behöver inte ens byta sånt med hydrauler. Och att det finns så fruktansvärt mycket saker att köpa. Och en av Brians absolut första kunder. Han plockade ihop en tillfällig kit hemma i sitt eget villagarage. Och det här måste vara... Han hjälpte mig med en tillfällig till
min LS. Måste ha varit 2011. Då skeppade han allting hemifrån sitt villagarage. Men sen har det växt till ett enormt stort företag. Och vi kör ju det mesta därifrån. Allt vi kan. Ventilfjädrar och kammar. Vi är en trogen kund till Brian Tooley. Jag har valt samma däck och samma utväxling som ProModden och allting. Så det underlättar när vi ska ha fart på näsan. Då har vi mycket gratis för att få en snabb på en gång. Borde bli 100 kilo detta. På linjen, inte mer. 1050 om jag kör. På tal om Street Week förnödenheter och vad förare brukar vilja ha när de åker sina transporter, så jag tänkte att jag ska ge Kribbe stora rökar- och drickapaketet. Så det är 2 stycken mugghållare här som du kan ha dina Pabst Blue Ribbon i. Sen har vi 2 stycken 12-voltsuttag eller ett 5-volt för att köra telefonladdning. Sen då för cigarettändaren såklart när du ska röka Al Capone in i bilen då, typ i uppliningen förslagsvis. Det där har jag ritat en bilderpanel eller vad man ska säga, typ en hållare då, som ska bultas i. Så de kommer att bli bredvid här, bultas fast i chassis sen då. Och så blir det 2 cigguttagen blir i bakhand sen då. Då kan de ha sin bira där eller nej just sin smoothie då eller vad du kan köpa. Lyxshake. Sen här framme under motorn så har jag gjort baljor både under motorn och under växellådan. Det måste också ha som uppsamlingskärl om du får ett läckage på en slang eller skjuter hål i tråg eller någonting, så ska oljan hamna i tråget och den måste vara 50 mm hög kant på. De har jag tillverkat, sitter med dusfästen. Jag gjorde i bakkant på den främre baljan så den sitter med 2 piggar ut från motorplåten så du skjuter på den i bakkant på motorplåten och sen är det bara 2 fästen här i framkant och dusfästen från undersidan. Ni kommer få se lite när jag snider ihop dem och kör lite psykofalls och lite allt möjligt. Då är nästan båda uppsamlingskärlen klara då. Det som ska vara under växellådan, det som ska vara under motorn då. Det har varit samma lika modell på det här då, så att du kan skjuta in absorbduken under den här kanten då. Sen lite rillade spår bara för att få det att se lite roligt ut. Uppsamlingskärlet som är under växellådan. Den här modellen på urtag istället för röret som går under växellådan. Det var bättre att göra den här sortens lösning istället då. Nu blir det ju tätt liksom på det där viset istället. Det var snabbt gjort. Jag hängde upp den här plåten lite snabbt bara så ni får se hur det blir att se ut ungefär här när den ligger under. Så den går hela vägen fram till motorplåten då. Och ända bak till krysset då som är mitt emellan stolarna. Sen resten bakåt då så är ju kolfiber. Så där blir det att se ut i alla fall. Jag har fått hit lite mer saker inne i bilen också. Det här är en fin option som jag har byggt. Gjorde egentligen en delad grej här då med ett klämfäste. Använde det fäste som fanns och så byggde jag den här delen ny då. Som sitter ledad där uppe. Så nu kan man ju justera rattstången upp och ner egentligen hur mycket du vill. Gjort en rattstångsförlängare också. Du sätter det här för att du vill ha en rattstångsförlängare. Utav den anledningen att när du ska kliva ur bilen så får du hur mycket plats som helst när du gör på det här viset. Så ratten också. MP. Det här var faktiskt Micke Westberg för han har koll på precis alla raceprylar som finns i hela världen och vad man ska ha om man ska vara värst. Då skrev han att ja, den här ska du ha. Den här har jag och alla fräna, sa han. Så det fick bli en sån då. Justerbara hål för när du ska skruva fast knapparna för bump-knappen och transbrake och vad du ska ha här. Om du ska ha en scramble button så kan du justera dem i de här hålen och då så att det blir lagom för hur långa tummar du har. De har jävligt korta tummar. Så är det med det. Den är ju fönsternätet då. Så det sticker man i där bara då. Boom! Padam. Nu kan man inte gå ut och flaxa med fingrarna här. Och utsidan så trycker man ju där. På insidan har du ett snöre eller typ en rem som du drar i. Boom! Sen lite mera prylar vi har fått hit då. Mark Micke-skiftern. Det är stucket i ett rör på kardonskyddet här. Så den ska jag bara fixa en låsning.
Men den blir ungefär så här, lite vinklad utåt för att du ska ha skönt vinkel liksom. Kan man ha den för rakt så här liksom, då blir det krocka med armbågen. Så där ungefär blir det. Sen på insidan av killswitchen, det här är egentligen för att stänga av eller sätta på strömmen till hela bilen. Det är en sån som man vrider för att slå på tändningen och alltihop egentligen. Den vill du ju också ha så nära här som möjligt så att det liksom bang! Kan slå av precis när du vill eller om det håller på att gå åt helvete någonting. Här uppe så har vi fått hit utlösningen till skärmarna. Man sätter hit sådana här saker. Man kan inte bara stoppa dit hur som helst och tro att det blir bra. Utan du får ju föreställa dig hur det känns med hjälm då och allting egentligen. Vi hade faktiskt hit Kribbe en sväng så han fick sitta i och prova och känna att allting kändes schysst liksom och han når alla grejer bra då så. Bongas. Precis, det där. Ja, men det är adjustabelt så det är bara att sätta det var fan du vill. Där typ. Link shot engaged. Ja, där får det bli. Ja. Och vad heter det med skärmutlösaren? Ja. Det ska ju vara liksom så naturligt som möjligt när du ska fälla ut skärmarna och sådär så att du inte behöver tänka liksom, eller kolla upp på var fan är den där då. Sen har vi en panel bredvid den. Du kan styra egentligen allting till hela bilen med lyktor, blinkers och ja, allt vad du kan tänka. Batteriet sitter bakom passagerarstolen där uppe. Så vi har byggt en liten ställning och låda till den med en bygel över. Ja, det är väl mer eller mindre det. Sen på den här sidan så har jag också byggt en plåt som fötterna kan vila på så att du har fötterna i rätt nivå liksom. Så här har jag gjort den här plåten då uppbockad för att få hälen och fötterna i samma nivå som gaspedalen är och för att du ska nå bromsen att den ska bli på lagom nivå också. Så det är lite sådana saker som man kommer dit. På den andra sidan blir bara typ en plåt på golvet för passageraren så att du inte repar sönder kolfibergolvet med hälarna och sådär då. Stiger in med dina boots och kliver hästskit eller någonting. Skämt åsido. Det är gjort här inuti. Vi har fått här också, sitter det innerbelysning också. För det var faktiskt Bergman som sa att det är många av de här streetweek-åkarna som önskar sig en innerbelysning. Just för när de kör transporter på kvällar och det är mörkt ute. Då vill de ju kunna ha någonting som lyser ner på så att de ser vad de håller på med inne i bilen liksom. Minus liksom. Sen har jag fått dit fästen också för släktsystemet. Här sitter det ett munstycke och där borta kommer det sitta ett munstycke i det där fästet. Det blir 2 stycken munstycken rakt här då. Sen har vi 2 stycken i motorutrymme som sprutar rakt nätt framifrån på motorn då. Här har vi fått fueltäcke på plats också efter 600. Så det är satt på ett litet fästplåt här då som jag har bockat ett rör i alla fall som går ner hit till den här rattstångs mockafjongen. Så har jag lyxat till det lite så jag har notchat ett litet hål här som ni ser. Där. Tjopp. Och i det så kommer både elhärvorna till de här kontakterna att gå och mappsensorslangen. Så den kommer att gå upp här in i det här lilla hålet. Sen smyger den in och på insidan där det här röret slutar så har du anslutningen på fueltäcke här. Så det var en liten extra special feature. Här har Bergman börjat på med elen lite grann. Skruva fast PDM-modulen eller PMUn från SU Master då, som styr all elektronik egentligen till lyktor och soppapumpar och egentligen all strömförsörjning. Här sitter det en power driver för elektriska wastegates. Här dubbla Fueltech nanolambdor. Så allt det blir fastskruvat på den här panelen. Och du får allting gömt på undersidan. Så det ser rådligt ut nu men det Bergman håller på för fullt och fixar med de här grejerna. Vi kommer att köra en mera genomgång när han har blivit klar med elsystemet egentligen, så får han berätta hur han tänker när han börjar med ett elsystem. Wheelie bars har jag byggt också. Det här är ett kit från MR Racing som man beställer beroende på hur långa wheelie bars du vill ha. Så har han färdiga boxar bak för de här hjulerna. Man får med uniballs och rörarna som du behöver. Sen kan du bygga den egentligen med vilken design du vill ha själv då. Men jag har gjort på det här viset i alla fall med ett kryss längst bak och sen 2 stycken snedstag längre fram där då på underröret. Det som saknas är väl egentligen här vill man ha ett stag emellan och lika så här som håller ihop de här, men som ska vara ledad då, för när vinkeln ändras när du justerar de här upp och ner så rita upp billetslag som blir emellan där då. Wheeliebarsen är väl precis 80 tum långa då. Här bak har det hänt lite till också sen sist. Det som jag har fått här i veckan så det är 2 stycken olika wickerbill som det kallas för, och det är läppen bak på vingen som kommer bultas fast här längst bak på vingbladet så att säga då. Då kan du justera dem lite upp och ner då med skruvarna beroende på hur mycket downforce du vill ha på
på vingen. Så här har vi en som är en läpp som kanske man kommer använda på bättre preppade banor. Men sen har vi den här rackaren. Back of the track prep så att säga. Den är lite högre. Då har du liksom en 50 mm kant som sticker upp som luften ska stanna emot. Massvis med downforce då. Trycka ner så att du får bättre fäste liksom ju snabbare du kör. Här är de här trianglarna som jag pratade om i första videon också. Så nu är de intäckta hela skufftrummet här då, så nu är det tätt och fint. Så vi möter upp med kolfiberbitar där då. Sen har jag fastskruvat med sådana scallops-lister som är bockade då, som sitter fast i alltihop. Så det här blev så stadigt. Det går bra att stå där nere. En tank har jag fått på plats, både reader-tanken som är från vevhusventilationen. Här har du utloppet till den, så här kommer den att ventilera ut genom karossen för du vill inte ha det inne i bilen. Inget fullt filter heller. Soppatanken, den blev lite mindre än vad jag hade hoppats, men det beror på att det är så trångt här så det går inte att få i en större tank. Det här är precis vad som går att vinkla ner eller vika in under karossen där. Nuke tanklock kommer sitta där. Väldigt fina grejer där. Och här har vi våran egna tankarmatur. Det är Anderström som har fräst den också. Dubbla utlopp. Den första modellen vi hade, det var med ett utlopp fast du hade 2 anslutningar på undersidan. Och varför vi kör 2 stycken anslutningar på det här locket är för att pumparna som sitter inuti här, nu sitter bara en pump. Detchworks DV810. Det är en pump som helt själv, den här lilla grejen, klarar att flöda soppa eller E85 för över 1000 hästar på en pump. Den här är en liten. Helt makalöst bra pumpar. Den har ingen backventil inbyggd original. Vi kommer att köra de här 2 pumparna på PVM-styrning för att på transporterna så kommer vi inte vilja pumpa runt 2000 hästars soppa och värma upp allting helt i onödan. Så vi kommer att stänga av egentligen den ena pumpen på transport, bara köra den ena. Och då måste vi ha en backventil på den ena slangen här. Så det är därför det är 2 anslutningar. Och det här säljer vi också i vår webbshop. Så det går att svetsa i vilken universaltank som du själv har byggt eller någonting. Den här tanken och hur jag byggt den så kommer ni också få se hur jag har gjort och förklara lite med när jag har gjort rundningarna på hörnerna och vilka verktyg som används och när jag svetsar ihop den, det kommer ni få se. Här har ni våran fina gamla hederliga Pullmax. En riktigt gammal klenod det här. Men i alla fall den här jag använder för att typ, göra några lite speciella roliga former. Så det här verktyget som sitter i nu så är det jag använder för att få den här böjda kanten på plåtarna till tankarna. Så det den här gör är att den åker egentligen bara upp och ner i, fram och tillbaks liksom och stämplar till plåten så att säga, så att plåten formar sig efter den här vinkeln då. Här har ni en testbit som jag körde först bara innan jag gjorde gablarna till tankarna. Hörnerna blir ju liksom nerböjda så här då. Så att man får en rund så att alla bitar möter upp varandra fint liksom. Istället för att få en rak 90 graders kant. Punkta ihop en som ska bli en vevhusburk till Camaron. Kört lite med Pullmaxen för att få de här rundade hörnerna. Pressa i våran logga i den. Det är bara helsvetsning kvar av den här. Jag satt fast tanken i ramen så det sitter med M8 bultar här då på 2 ställen per sida. Som ni ser så är det bara som en liten svetsmutter eller en distans. Och de ser ut så här. Så man borrar hål efter den här diametern så sticker man in den i tanken och svetsar runt om det. Och du får en ganska stadig punkt att skruva fast tanken i liksom. Det var en rätt smutt lösning. De här fästena som jag har ritat upp då och Lundström har skurit ut. Så de är ritade så att de ska passa på ett rör då direkt. Så där liksom. Det finns en uppsjö av sådana här rackare. Jag har aldrig varit ett fan av de här självavbländande modellerna. Så jag kör alltid gammal hederlig Glowbark eller Euromask, eller Euromask som det är på finska. Men sen har jag även min gå bort-mask så att säga.
Man får lätta på leder om man ska snacka bara. Det där var allting för den här videon. Jag vill också komma ihåg att tacka precis alla ni som har tittat på våran första video. Kommer in och gilla, kommentera och all den otroligt fina feedbacken som jag har gett. Alltså det är riktigt jävla bra. Alltså jag var så glad. Jag hade inga förväntningar eller förhoppningar överhuvudtaget för den första videon. Men det var totalt över förväntan. Så att jag hoppas att vi håller på med någonting som ni tycker att är bra. Och att vi liksom ska fortsätta på samma spår. Så snälla gå in och gilla och kommentera och dela och subscriba och allt det som ni gjorde i första videon också. Så blir det ännu bättre det här. Och skriv vad ni tycker helt enkelt. Nu är det här det som blev det här klippet. Men det som kommer i nästa. Så det kommer att vara Anders som har fräst billet, inte kollegavlar. Så det kommer det komma mer om. Sen titan, avgasrör, tryckrör som jag nämnde tidigare. Det kommer jag också köra fabrication-klipp på när jag bygger ihop det där och berättar lite hur jag gör det och mer om elhärvan. När den har blivit lite mer komplett så ska Bergman få gå igenom den. Vi har även skurit ut lite vikt här för bilen så jag ska berätta vad vi kommer att ha dem och varför vi har dem på olika ställen. Men det kommer i nästa klipp så ni har någonting att längta till. Och tacka för den här gången och supporta det gärna genom att subscriba. Det gör stor skillnad för oss. Tack ska ni ha!